Välkomna till Intimt med Björken som den här veckan också är ett samarbete med Anyfin. För visst är det väl så att du precis som så många andra har suttit på den där hemsidan och kanske sneglat på de där skorna som är sådär sjukt jävla snygga men också sjukt dyra. Och så tänker du, hur ska jag ha råd med det här? Och så dyker knappen upp med delbetalning. Ah, tänker du, bra! Men du glömmer att läsa in det finstilta som kanske talar om för dig att den här delbetalningen kommer också med en väldigt hög ränta. Så de här skorna kan ju alltså bli sinnessjukt dyra i slutändan. Men det är ju här Anyfin dyker upp och liksom samlar alla dina lån under ett och samma tak. Hur ska du då göra? Jo, det är enkelt. Ja, men du börjar med att ladda hem Anyfin då såklart och sen när du kommer in så väljer du en ny ansökan. Klick, klick. Och då kommer du få upp olika kreditgivare och så letar du upp den krediten då som gäller dig. Du ser det finns en hel del att välja på. Efter det fyller du i ditt personnummer eller så laddar du upp en bild på din faktura och så loggar du in. Och nu kommer du också se hur mycket du har i din delbetalning. Och så fortsätter du då så skriver du in din mail. Och sen väljer du att klicka dig vidare därifrån och då kommer du få ett erbjudande från Anyfin som gäller i 7 dagar. Det här är inte bindande på något sätt, det är bara ett erbjudande. Och som i det här exemplet då, så har du alltså sänkt dina kostnader med 62%. Så är det här någonting som du vill testa så kan jag nu ge dig ett ännu bättre erbjudande. För om du med koden, rabattkoden alltså då, MartinFeb21, om du använder av den så får du de 3 första månaderna räntefritt hos Anyfin just nu. Boom, säger jag. Boom, boom, boom. Något annat som är boom, det är veckans gäst. Hon heter Anty och jag ska åka och hämta henne nu. Vad var det sista du gjorde innan du kom för att träffa mig då? La lite läppglans. Det är viktigt. Ja, det känns ändå som att man måste ändå vara lite cute i alla fall. Är du liksom Maria Montazami läppglansig eller kan du leva utan det? Nej, men jag är inte riktigt på den nivån. Nej. Men jag tänker, ska jag vara snygg, då vill jag ändå. Mm. Då vill man ändå vara snygg, tänker jag. Jag är lite så all or nothing. Antingen så sminkar jag mig liksom full glam eller ingenting. Vad är det här? Vad har du kommit med idag? Ja, men det här är ändå glam. Är det full glam eller är det bara glam? Nej, det kanske inte är full. Det är liksom inte spybar glam. Men vadå? Var jag inte värd full glam? Ja, men vad fan? Vad är klockan? Klockan 1. Mina grannar bara, vad fan är det som händer? Hörru du, vad är det för hoods du bor i? Det här är ju lite så här rough förort. Ja, men jag känner mig hemma här. Jag kommer från en förort i Umeå så jag känner att jag är nog inte en Östermalmstjej. Vad heter förorten? Det är inte Teg i alla fall. Det är absolut inte Teg, det är Östra Ersboda. Vad heter det? Ja, det heter Ersboda, men Östra Ersboda. Östra Ersboda. Östra Ersboda. Återigen, fruktansvärd norrländska. Var den dålig? Lyssna på den här. Östra Ersboda. Den är inte dålig. Östra Ersboda. Ja, vi kan agree to disagree. Okej, vi kan göra den här då. Mm. Hur säger du person? Person. Person. Mm. Hur många personer sitter i bilen? 7. Är du bra på några skämt? Eller? Nej. Alltså skämt, jag vet inte, det är inte riktigt. Nej, men så här, berätta historia, en rolig historia liksom. Nej, det är nog inte, jag tror inte att jag är den personen som säger, nu jävlar, drar vi ett kul skämt. Nej, jag tror inte folk ser mig så. Vad är du för person då? Alltså jag är en väldigt social person, så jag är väldigt så här, jag gillar att dra igång stories. Jag är en väldigt kul person. Hur säger du det? Person. En väldigt kul person. Mm. Jättekul faktiskt. Och, vad kan man alltid räkna med när man kommer hem till dig? Oj, att det bjuds på vin. Mm-hmm. Det gillar jag. Är du en vintant? Ja, jag är verkligen det. Har du druckit idag? Nej. Nej. Jo, jag har vin inte nöst här. Ja, man vet aldrig. Nej, det har jag inte. Så här i pandemitider. Ja, nej, men det har ju blivit en del vin. Ja, absolut. Är du singel? Ja, alltså jag har träffat folk, ja. Jo, men har du träffat, du vet. Alltså det är inte så att jag har rockat massa dejter under corona. Nej, men har du någon viss typ? Är det lite bad guy-typen eller går du på... Ja, jag är väl där ändå. Jag gillar ju liksom tatueringar. Mm. Jag gillar ju den viben, det gör jag ju ändå. Men alla som har tatueringar är ju inte bad. Nej, men alltså om man ska... Alltså okej, jag ska ge dig en bild. Utseendemässigt. Kör. Chris Brown. Fast med Drakes känslor. Jaha, är han en liten sån mjukis? Drake? Ja. Lyssnar du på Drake? Nej, men folk som lyssnar på Drake, ni fattar. Tänk liksom, den viben. Fast med Chris Brown. Och så översätter vi det här till svenska. Vilka blir det då?
Oj. Har du några exempel då då? Nej. Nej. Det är ingen som ser ut som Chris Brown och är som Drake. Nej. Jag, som sagt, en single. Jag kommer att tänka på så här, Dogge. Ja, jag vet inte riktigt. Jo, men om jag skulle säga hej, Chubre, alltså det går inte. Ja, men jag skulle inte heller säga Chubre. Nej, alltså, jag kan typ knappt säga fett. Jag ja, tycker, det säger jag. Ja, men ja. Då är du yngre än mig också. Jag är ett par år äldre, så att säga. Men jag, ja. Kör du svengelska i sängen? Nej. Mm. Alltså, jag vet inte. Nej. Nej, jag tror inte det. Nej. Utan? Nej, då kör spanska. Nej, det är roligt. Franska tycker jag låter mer porrigt än spanska. Tycker du ja, det? Ja, jag tycker det. Je ne mange pas, voilà. Can I have your baguette? Boom! Du, hade du tyckt att det var sexigt om en tjej sa så till dig i sängen? Kan jag få din baguette? Ja. Det var ju det jag försökte säga. Ja. Nej. Ja, nej, nej. Nej. Från Big Brother, ja. Ja. Ja, ni har det. Ja. Vilka då? Lenny till exempel? Lenny, absolut. Ja, låg ni förresten någon gång? Du och Lenny? Nej. Nej? Nej, nej. Nej, ja, för folk tror det? Nej, men jag vet inte. Folk har undrat. Ja, nej, jag har inte legat med någon som har varit med i Big Brother. Någonsin faktiskt. Men däremot Paradise Hotel, Ex on the Beach. Ja, yeah, Temptation Island. Där har du rockat alla. Där har du rockat alla. Där har vi en från. När jag drinkar. Oh. Self-made bartender. Jag har en bar i min lägenhet. Är det? Nej. Jo. Nej, det känns löket. Jag vet, men ja. Det är inte så här, du vet, det är inte en sån här skinnsoffa bar mode, utan det är liksom en fin. Sen jag har målat den själv med min mamma. Det är liksom. Hur ofta är baren öppen? 24 timmar om dygnet. Är det så? Man får alltid komma. Så här, tjo, vad händer? Vill du ha en drink? Nu sa du det. Tjo. Ja, men tjo, vad händer? Men det slänger jag med. Okej, du kör ändå tjo. Tjo. Det betyder ju också sko på engelska. Bara så att vi är klara med det. Det är inte bara hej, utan det är också sko på engelska. Hej, tjo. Man bara, sko, vad ja, tjo, sko, vad händer? Det är det jag menar. Om din telefon skulle bli snodd. Mm. Vad skulle du vara mest orolig för att de skulle hitta då? Alltså jag har inte jättemycket dumheter på telefonen, tror jag inte. Alltså jag skulle nog inte vilja att någon satt och läste mina konversationer. Det skulle kännas mer utlämnande än att någon ser någon lite så avklädd bild. Ja. Jag har inte så mycket nudes i telefonen, så att om ni snor en, det är inte så mycket kul där. Sen så kanske jag inte skulle vilja att någon hijackade mina konton heller. Nej, vilka konton pratar du om? Ja, men alltså min Instagram, min YouTube, blev upp massa dumheter där. Vad har du för lösen där då? Du bara, är du helt jävla sjuk i huvudet? Jag kan slänga iväg en nud på liksom Snap, men jag sparar det ju inte. Är alltså, du ändå inte orolig, trots att det är Snap? För man kan ju så, göra screenshots. Absolut, och fans. Absolut, men som sagt, alltså, de som har fått nudes av mig har jag litat på. Ah, okay. Och jag vet att... Men och det är kanske sagt, utan huvud också? Ja. Alltså, ja. Men som sagt, jag har en tatuering över hela armen. Det är ganska lätt att se att det är jag. Men då får du liksom köra den där, då får du ta bort den. Ja. Jag fick koll på fittan. Nej. Vad är det där för? Vad menar du att jag tar? Nej, det var väldigt sjukt att jag gick dit. Ja. Kände du det? Ja. Att jag bara så här. Det var inte så jag menar. Jag menar bara att du skulle få täcka bort armen. Ja, det var lite nej, så. Men som sagt, om du skulle cirkulera en bild på mig. Ja. Så skulle jag också veta var den kommer ifrån. Alltså, ja, okay, så att jag menar, för det är så få som har fått. Ja, så exakt. Ja, det är liksom inte en standardgrej här. Nej. Men har du aldrig gått ut och tänkt att nej, fy fan, ikväll ska jag ligga? Nej. Jag har... Ja. Nej. Jag vet. Nej. Det är klart att du har gjort... Någon gång måste du ha gjort det. Sen kanske det inte har blivit så. Jo, men kanske någon gång så har jag tänkt så här, ja, men ikväll blir det ligga liksom. Men inte att jag ska gå hem med någon från klubben och göra det. Nej, kanske okay. Att man ligger efter klubben. Då. Jo, ja, okej, okay. Men vadå, alltså då har du redan planerat i huvudet med någon som du så här textar 0315. Ja, men det gör jag hellre. Du är då. Den tjejen. Nej, men alltså, som är av sig 0315. Ja, det har nog hänt. Ja, det har hänt. Vad händer? Tju, tju, vad händer? Ja, det har hänt. Absolut, exakt så. Vad är första frågan från dina polare om du har haft ett litet... Var det nice? Var det? Alltså, det också på, alltså, det är det. Om jag... Var det nice och sen hade han size? Nej. Hör du det rimma? Var han nice? Hade han size? Hade han size? Den frågan har jag aldrig hört. Nej, inte jag heller. Jag hittar på den nu. Men nej, alltså jag tror inte så här. Hade han fet kuk? Det är nog inte fråga nummer två. Vilket är det största misstaget som killar gör, skulle du säga, i sängen? Ja, det är att de är porrskadade. Att de har sett på porren och bara, det är så här jag ska göra, det är så här jag ska vara. Nej, inte så. Jag tror inte man ska ta för givet att folk gillar liksom aggressivt sex om de inte säger det.
För jag tror att det är då det kan bli fel. Jag har aldrig förstått aggressiv sex. Nej. Jag blir nästan så här, om någon skulle säga, knulla mig riktigt jävla hårt. Jag blir bara, nej men sluta, jag orkar inte knulla hårt. Jag tycker det är jättejobbigt. Jag kan köra på här lite med en 10-15 sex. Sen måste jag nog lägga mig lite på sidan och vila. Ja, men alltså jag Nej, men jag tycker inte det är nice. Nej. Och jag har så svårt att se att vissa, att de kan tycka att det är skönt. Ja. När alltså each to their own, man får tycka att det är nice. Ja, det får man, men man jag tror verkligen att man ska vänta på att personen i fråga liksom, att man känner att det är okej, okay, inte bara ta det för givet. Nej. Want some tea, darling? Fancy some tea? Fancy some tea? Do you fancy a cup of tea or a margarita? Men där kände jag bara, vi har bytt typ bara då 3 meningar och en video på Snap. Nej, vet du vad? Då. 3 meningar och en video, sen är han rökt. Så tänk på det, ni som ska försöka ragga upp henne. Jag är egentligen väldigt snäll. Jag skulle aldrig, om någon genuint var intresserad och skrev, liksom, skulle jag inte börja prata med någon och sen inte svara. Så är jag ghostar inte generellt. Nej. Men folk man inte, alltså sådär. Nej, men jag kan göra så här. Om jag då är på ett ställe där jag känner så här, jag vill inte att det kanske ska lukta jätteilla, och så måste jag. Då kan jag spola innan den typ hinner landa. Förstår du? Så bara, oj, så försvinner det iväg på en gång. Förstår du? Riktigt snabbt. Då sitter du bajs och så har du liksom handen bakom ryggen och spolar samtidigt. Och så kör man en liten spolning precis när den håller på. Men vadå, när du liksom släpper. Inte spolet upp i arslet då? Jo, lite grann. Nej, jag vill inte ha avloppsvatten i rumpan. Men så skitigt kan väl inte det vara? Det känns lite så då, nej, vet du vad, då splashas det liksom upp också från det som har varit liksom, nej, nej. Vet du vad, nej. Nej, men det. Då tror jag hellre att om jag är typ... Tändstickan. Nej. Tändstickan? Ja, det ska också tydligen funka. Man drar, tänder en tändsticka så kommer det här. Då kan du också liksom... Alltså jag tänker, då kan man väl bara så här typ tvätta händerna 2 gånger så luktar det liksom av handtvålen. Jag vet ju att vissa kör ju parfym. Ja, men, då har men man ju... det känns ju väldigt obvious. Ja, men, ja, men samtidigt så här, när har bajs och parfym varit en god kombination? Ja, det är sant. Det luktar ju skitilla. Ja, alltså verkligen skitilla. Ja, det, ja. Ja, men du hade inget trick. Ja, men jätteroligt. Nej, jag har tyvärr inget trick. Jag är ledsen. Nej, men jättekul. Jättekul svar. Ja, men så verkligen jättekul svar. Men det där kommer jag ta med. Ja. Vem skulle du helst skeda? Danny, Måns Zelmerlöw eller Mustiga Mauri? Ingen av de här som riktigt är min typ alltså. Alla är ju jättesöta. Absolut, ja det ser jag inte om. Men det är liksom inte så att jag har bara fan, man hade drömt om att spona Danny Saucedo. Nej, jag tror inte att... Det är inga dåliga spooningar. Det är inga dåliga spooningar jag droppar här. Absolut. De är ju top notch. Det är dunderspoons. Ja. Det är inga, det är liksom... det är dunderskedar. Ja, det är verkligen det. Men nej, vet du vad, jag... Men du måste välja välja en av dem. Okej, då tar vi Danny. Danny? Ja. Varför föll lotten på honom? Varför inte Mauri? Som är så jävla härlig. Absolut, gud ja. Men det här var typ en... Jag hade kunnat liksom göra så här och bara... Hur menar du nu? Jag menar alltså att det inte... Du hade kunnat dra en sticka, det var precis. Det du menar. Alla är liksom dunderskedar. De betyder ingenting för dig, de här. Det är bara så här, ta vem som helst, jag skiter i vilket. Ja, lite så. Det blev faktiskt. Danny. Mm. Ja. Jag tror han blir glad för det. Ja, men alltså det känns som att han har skön stil, det känns som att han ändå är... Du är lite lik Molly. Ja, men det har jag faktiskt hört det förut. Och han har ju varit ihop med Molly. Ja. Så? Ja, precis. Skulle inte det kunna vara någonting, du nej. Och Danny? Nej. Ändå inte? Nej. För att? Nej, inget sånt där. Nej. Nej. Han är säkert jätteskön, men nej. Ledsen, Danny. Ledsen. Sorry. Ledsen. Men han bara, jag vill inte heller. Exakt. Jag bara, fuck. Tror inte att jag vill ha dig. Vad är det första du tänker när du ser dig naken själv i spegeln? Damn. Som sagt, storhetsvansinnet. Jag pratar om mig själv. Jag är verkligen så här. Gör du det? Ja, det gör jag. Vad säger du då? Ja, men, alltså bortsett från dem. Ja, men, kanske inte så ha konversationer, men jag pratar ju högt. Och går runt hemma och bara, fan shit, ska jag ha det här? Nej, vad? Det passar nog inte med skorna. Okej, fan, okej. Stänger du av locktången? Ja, låser du den? Det låter inte helt friskt. Helt friskt. Om det är högt, man kan ju tänka de där sakerna. Jag säger men, absolut men man säger det ut liksom. Ja, jag tror men du var singel också. Exakt. Kan inte du runda av med och säga då, jag är en sjukt skön person. Jag är en sjukt skön person. Ja. Oj, oj. Det luktar jättegott.